Ja, det är väl en mördrumssituation om man plötsligt skulle ha anmält sig till Idol, tvingas gå in till juryn och sjunga. Ja, men det är för att du kanske inte vill bli artist. För de som vill bli artister, då finns det ju en väg fram. Liksom. Jag tror det är en mardrömssituation för dem också. Vet du, vi frågar några som har koll på detta. De sitter ju bara en meter härifrån. God morgon. God morgon. Lisa och Eliabo. Var det en mardröm? Att gå in där? Till castingen. Framför juryn. Ja, det var det. Jag tycker det. Men det är klart att det var ju värt det sen när man kom in där. Men det var ju nära att jag inte gick in. Var det så? Ja, jag mådde riktigt dåligt innan. Fysiskt riktigt dåligt till och med. Ja, men ja, alltså det kändes som att jag skulle spy och svimma. Men du hade inte riktigt samma situation. Du hade en jurymedlem som skulle jag hade ett inslag hemma. Men samtidigt som man tycker det är skönt så tycker man det är lika pirrigt för att det är antingen ett ja eller ett nej. Det är bara en som avgör. Ja, låt oss påminna oss om hur det såg ut när de mötte juryn för första gången. I feel down to bring me up and always keep my feet on solid ground. Wow. Ja, men lägg av! Tack så mycket. Lägg av! Ja, men herre min Jesus. Det är väldigt amerikanskt. Tack. I love it. Din tjej med potential att bli en ung Mariah Carey. Det är fantastiskt. Tack så jättemycket. Du är det bästa hittills i Stockholm. Tack så jättemycket. Ja, häftigt. Ain't no sunshine when she's gone. 'Cause ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too long. Anytime she goes away. Nice. Hur känner ni när ni ser det här nu? Ni skrattar bara. Mm, det var ju ett tag sedan. Körde det där, så att det känns ju... Ja, jag vet inte. Men det märktes inte att du var så nervös som du sa. Jag tycker det märks. Ja, såklart. Men det är ju bra att inte andra märkte det. Det är ju castingtider nu för den 15:e säsongen av Idol. Och det är ju många som är skitnervösa, helt enkelt. Har ni något trick att dela med er av hur man hanterar det? För det är ju också del i artisteriet att klara av. Mm. Det är bara att köra. Ja, faktiskt. Strunta i nervositeten bara. Det är nog det bästa tipset. För att jag minns att jag var så här, jag var så nervös att jag blev så här helt varm i hela kroppen. Men det är... Alltså, antingen så kör du eller så kör du inte. Så det är bara att ut och köra. Men den här nervositeten som ni beskriver nu, var det vid det tillfället eller har ni tagit med det nu? För nu är ni ju båda artister och uppträder inför en massa människor på scenen. Ja, alltså jag blir fortfarande, när det är så här stora grejer, då blir jag riktigt nervös. Så att jag brukar sätta mig i min loge och så här, bara ta det lugnt, lite så här meditera, fast jag inte kan meditera. Men jag sitter, har det tyst och skönt och lägger mig på min ihoprullade yogamatta och bara andas. Det låter som meditation. Ja, jo, men jag kan ju inte kanske alla grejer man ska göra, men bara för att fokusera på det man ska göra. Vad har du för knep, Fabiana? Alltså jag brukar väl vilja ta några sekunder ensam, samla tankarna och samla mitt fokus innan jag går upp. Ni är aldrig så här att ni blir så nervösa att ni får så här tuppar i halsen och så? Jag får det. Du får det, ja. Det är så jobbigt, eller hur? Det har hänt mycket gånger också. När man gör man då? Du sjunger. Tack och lov. Nej, men i början, i min tv-karriär, när jag skulle prata bara så liksom fastnar jag. Det är lite svårt att liksom fejka bort det. Det går ju inte att dölja riktigt. Men jag blev så jätteofta när jag var yngre. Och jag hamnade så här i ett målbrott. Även fast jag var tjej, så att då fick jag jätteofta såna där. När jag pratade och sjöng. Har du jobbat bort det på något vis då? Ja, jag tror det. Jag tycker inte jag får det nu längre. Men det bara kan hända annat, att man blir lite skakig eller sådana saker. Sen den här resan ni båda gjorde sen då, som är ju ganska lång då, eftersom man går så långt och vinner också. Då är väl det en av dimensionerna man tränar på och vänjer sig. Ja. Absolut. Ja. Mm. Men nervositeten, tänker du? Ja, men precis. Gud, ja. Alltså, det blir så. Ja, man vänjer sig. För att man giggar så mycket och det är ju... Ja, ena sekunden är det för jättelite publik och sen andra sekunden kan det vara hur mycket folk som helst. Alltså, det är väldigt upp och ner så att man lär sig att hantera olika situationer.
Man lär sig ganska mycket, va? Och jag vet inte om det är kommunicerat tillräckligt. Jag har ju erfarenhet av Let's Dance. Där man lär sig från noll till hur mycket som helst. Och det är det som är del i njutningen och lusten att vara med. Men ni måste ju också ha lärt er väldigt mycket under en idolresa, eller? Ja, alltså, jag brukar alltid säga att Idol är typ den bästa musikskolan du någonsin kan vara med i. För att det är verkligen från 0 till 100. Alltså så här, jag har rappat i 6 år, men jag har inte hållit på med sång lika länge. Så det var typ första gången för mig då jag gick upp på scen och du vet, det var kameror och det var människor överallt. Så det blev väldigt så här, wow. Mm. Men det är som sagt, alltså, man är med länge. Man får göra det i alla fall en gång i veckan. Mm. Så då tränar man ju på det hela tiden, så blir man ju van vid det. Och ni får väl också hjälp så, sångtekniskt och rörelse, ja. Och bygga koreografi och allt. Ja. Mm. Men om du ser tillbaka lite, är det något som du liksom tänker att du skulle vilja ha gjort annorlunda under resan? Ja, jag fick ju mycket kritik, eller vad man ska säga, på att jag inte vågade öppna upp och visa folk vem jag faktiskt är. Så jag låtsades ju lite hela tiden att jag var någon annan. Jag tänkte säga, jag måste ha perfekta svar. Då måste jag svara precis så här. Så att det är väl någonting jag känner nu efterhand, att jag hade velat gjort annorlunda. Ta vara på tiden och verkligen så här, släppa loss lite. Ja, våga vara sig själv och känna att liksom, det spelar ingen roll om man säger någonting lite konstigt. Det kan vara kul och att folk kan skratta åt det. Man behöver inte alltid vara så himla seriös liksom. Men det är inte så lätt, du var ju 16 år också när du var med, så att men, man är väldigt ung. Ja. Nej, men det är men det du tar med dig. Ja, det kan du väl skicka med då, Anna, som ska vara med. Våga släppa oss lite. Ja, man kommer ångra sig lite annars. Mm. Vad var skillnaden? Du var ju med i Mello nu. Ja. Och det gick ju bra. Lisa ska också vara med, men du har inte varit med än. Nej, inte än. Nej. Men du har det. Var det skillnad? Var du byxis nu också? Vad sa du för något? Var du nervös nu också när du är med? Ja, alltså grejen är, det här är andra gången jag är med i Melodifestivalen. Så det var ju liksom så här. Alltså, förra året gjorde jag min debut. Så det var lite mer nervös nu när jag visste vad jag skulle komma tillbaka till. Alltså, det var så? Ja. Så det blev värre. Fast det gick bra. Mm, ja, det gjorde du verkligen. Ni tog ju direkt till final, du och Hanna Färm. När ska du vara med då? Nästa lördag, den 23, sista deltävlingen. Hur känns det då att vara sist ut? Det är skönt. Jag tycker det känns väldigt bra faktiskt. Jag har fått ladda lite längre. Ja. Så jag ser det väldigt positivt. Ja. Vad är det för fiender där då? Vad sa du? Vad är det för fiender du har där i startfältet? Ja, alltså det finns ju många som är duktiga. Så att, jag vet inte. Jag har inte hört låtarna heller. Ingen har hört min låt heller. Så det är så himla svårt att säga. Men det kommer nog bli tufft. Mm. Kommer du yoga, amatöryoga då innan du? Gör det. Det låter som en allt utmärkt uppladdning. Ja. Hörrni, roligt. Tack för tipsen. Tack. Och tack. Lycka till med Mello då. Lycka till till båda. Ni kanske blir konkurrenter där för finalen. Får vi se. Ja, precis. Vi håller tummarna för er båda då. Ja.